tycker vi vinner rättvist. Och du ska berätta om målen. Det är ganska bra anfall faktiskt, för att den bollen går ut till Leo. Och Leo utmanar först en och så kommer ner på kortlinjen. Och sen så vet jag inte om det är meningen att skjuta, men den trasslar sig in emellan där. Det var vaket av honom om det med flit. Och sen assyriska kvittering i andra halvlek. Ja, det är ju ett missförstånd mellan Galej och Kristoffer. Och det känns ju lite att det får inte hända helt enkelt, utan det är dåligt försvarsspel. Men innan dess har ju Kristoffer gjort några riktigt fina räddningar, ska vi säga. Det är en dubbelräddning på en frispark det är ju otroligt högklass på. Och sen avgör Kim en matchen. Med ett jättefint solonummer. Det brukar bli någon sån här då och då från Kimmen. Han dribblar två eller tre spelare och går runt målvakten och så blir han neddragen. Och lagkapten, så tar man straffen själv. Lex Zlatan. Lex Zlatan.